Ska vi be tillsammans? Ja, Herre, vi bara prisar och tackar dig. Du som är kungarnas kung och herrarnas herre. Vi ber, Herre, att du öppnar våra hjärtan. Vad vill du säga genom ditt ord? Då. Och att ditt ord ska öppnas för våra hjärtan, Herre. I den tid vi lever i nu. Ditt blods beskydd nu över alla som lyssnar. I tankar, ord och hjärna till ande, själ och kropp. Kom, helige Ande. I Jesu namn. Amen. Om vi slår upp Matteus evangeliets 11:e kapitel. Ifrån den 20:e versen. Matteus 11:20. Så är det så här att Jesus bodde i en stad som heter Kapernaum. Eller Kapernaum, det finns, man kan säga på olika sätt. Då står det så här: sedan började Jesus gå till rätta med de städer där han gjort så många av sina kraftgärningar, eftersom de inte hade omvänt sig. Det är intressant. Alltså han var där och gjorde kraftgärningar, men man omvände sig inte. Det hjälpte inte att han gjorde tecken och under, men man omvände sig inte. Ve dig, Korasin, ve dig, Betsaida. För om kraftgärningarna hade gjorts hos er, hade gjorts i Tyros och Sidon, skulle för länge sedan omvänts i säck och aska. Jag säger det, Tyros och Sidon ska få det lindringare på domens dagen ni. Och du, Kapernaum, ska du kanske bli upphöjd på himlen? Nej, du ska ner i helvetet. För om kraftgärningarna som gjorts i dig hade gjorts i Sodom, skulle det ha stått än idag. Men jag säger det, Sodoms land ska få lindra på domens dagen du. Det här är ju alltså domar och som också leder till förbannelser. Det är så att om ni åker till Kapernaum idag, så är det en museistad. En ruinstad, det bor inga människor där. Det romersk-katolska kyrkan äger stora delar av den staden idag som museum. Och de andra två städerna bor inte heller några i. Men vad är det som gör Herren så upprörd här egentligen? Då säger han, det ska bli linjär för Sodoms land. När då, när på domens dag? Jo, därför där var han inte. Men om de hade han varit där, så skulle de ha gjort och omvänt sig, säger Herren. Trots att det var en stad full med sexuell lösläppshet och andligt högmod och förskräckligheter, hur mycket som helst var Sodom och Gomorra. Men Herre säger, de skulle ha gjort omvändelse om jag kommer dit. Men här det är i Kapernaum och i där, det gör man inte det. Trots att det är så mycket tecken under som har gjort där. Han var gång på gång i synagogen i Kapernaum och gjorde tecken under. Då ska vi förflytta oss till ett annat land som heter Sverige. Det bor vi. Om vi tänker på vårt land. Vad har Herren gjort under de senaste 150-200 åren? Han har sänt väckelser. Det här huset är ju ett exempel på det. Det byggdes ju därför att människor blev frälsta och omvända. Så är det. Vi har hundratals missionshus. Hundratals. Jag kanske uppåt flera hundra bönhus och missionshus i det här landet. Och kyrkor överallt. Som byggdes. Varför? Jo, därför att väckelsen gick fram. Herren gjorde tecken och under så att människor blev frälsta. Så att på ett vis, på den tiden, så var det bättre ställt med Sverige än Kapernaum. Därför att man tog emot. Stora delar av Sverige förvandlades. Inte hela Sverige, det gjorde det inte. Men stora delar så var det Sverige som blev förändrat. Flera generationer. Det höll på i fram till ungefär 1960. Så var det väckelse på väckelse. Och då menar jag inte väckelse så att nu blir en person frälst. Utan det var bygder som förvandlades. Det är då det är väckelse. Det är väckelse för den enskilda personen om den blir frälst. Ja, visst är det där. Det är ju fantastiskt. Det blir full glädje i himlen alltså på det viset. När en syndare blir omvänd, så är det.
Det är ju värre i många församlingar, de blir inte lika glada. Så är det. Som änglarna i himlen. För en enskild syndare som blir frälst. Men på 60 år har inte bygderna förändrats i Sverige. Och idag så ligger Sverige sämre till än Kafarnaum. Varför det? Ja, därför var väckelsen tagit vägen. Vad har det försvunnit någonstans? Det har inte kommit några nya generationer som har varit med och förvandlat bygderna i det här landet. På några generationer. Vad ska Herren säga om det? Han har skänkt så mycket till det här landet. Gång på gång. Det har varit välfärd. Han har välsignat Sverige nog så enormt mycket. Va? Och han har sänt väckelse. Och vad fick han för svar? Han fick ett folk. Så småningom vände honom ryggen. Och det gäller både hedningar och de som vill vara kristna i det här. Vad som har hänt under de senaste 60 åren? Det har skett en markant förändring. Enorm förändring. Jag ska ta upp tre områden ikväll. Som visar på hur ett folk, en nation som Sverige, ett folk som Sverige har vänt Herren ryggen. Och vad det får för konsekvenser. Men jag ska säga något positivt på slutet, och det är att det behövs väckelse. Om någon nu trodde att det här var det dystert, men så är det inte. Ni ska komma ihåg att Herren kommer med varningar därför att han inte har givit upp. Den dag han ger upp, då kommer inga varningar. Det är antingen så ger, när han ger upp så kommer inga varningar. Eller också så kommer väckelsen. Det är ett val. Men då måste vi söka Herren. Så här står det. Vi ska slå upp andra Korintierbrevets fjärde kapitel. Andra Korintierbrevets tionde kapitel. Och det är, man måste komma ihåg ett sak, att när Satan, när kristen tro går ut, då kommer Satan. Det finns ingen människa som lever i ett neutralt. Alltså vi har ju blivit itutade, vi har inte haft krig på 200 år. Så det finns någonting andlig neutralitet, men det gör inte det. Där är det svartvitt. Det finns antingen så finns det, är det Guds rike, eller också är det Satans. Det är faktiskt så. Och då skriver Paulus så här i andra Korintierbrevets tionde kapitel vers 4 följande. Vapnen vi strider med inte är kötsliga utan har kraft från Gud att bryta ner fästen. Ja, vi bryter ner tankebyggnader och allt högt som reser sig mot kunskapen om Gud. Vi gör varje tanke till en lydig fånge hos Kristus. Och vi är beredda att straffa all olydnad så snart er lydnad blivit fullständig. Här har vi det. Det här är en av nycklarna. Och det är tankelivet och tankefästena. Och här har Satan en inköpsport om vi inte lever i Guds ord. Hans framförallt angrepp är på tanken och själens område. Det byggs upp tankebyggnader. Det är de här tre exemplen jag ska ta upp ikväll. Hur det har förändrats i det här landet. Det första området ska jag ta upp här som har förändrats. Det är synen på ett ofött barn. Det har förändrats fullständigt på 60 år. Alltså, ända fram till 1953 så stod det i läkarböckerna. Om någon kvinna skulle komma på att göra fosterfördrivning som heter på den tiden. Då ska läkaren övertyga henne att hon ska föda barnet. Så var det på 50-talet. Intressant. Och jämför det med idag. Idag anses inte ett ofött barn vara ett barn. Men hur har man kunnat bli så? Tankebyggnaden. Det är tankebyggnaden som har förändrats. Och vem har påverkat det? Jo, djävulen. Har påverkat det. Jesus säger detta i Johannes 8.
att djävulen är en mördare och en lögnare från begynnelse. Han är lögnens fader. Och det intressanta med honom, det finns mycket, det är inte så mycket intressant med honom, men han är intressant på ett sätt. Och det är att han alltid håller på med de små stegens tyranni. Alltså legenden om den kokta grodan. Han kommer inte så här va, utan han tar ett steg och säger, ja, det här är inte så farligt alltså. Och så dör, och tänker man, nu är det bra, här kommer nästa steg. Och så här hålls det på hela tiden. Och då har han, lögnens fader, alltså lurat i en hel nation som det svenska på 60 år. Ett helt folk, stora delar av kyrkorna i Sverige, har han lurat i att ett foster inte är en människa. Det är en av de stora lögnerna i landet. Det ligger han bakom. Det är för att hela tankebyggnaderna har bytts ut. Det är inte lydigt under Kristus, som Paulus skriver här. Ja, vi bryter ner tankebyggnader allt högt som reses mot kunskapen om Gud. Nej, det har byggts upp istället. Det har byggts upp. Så har det. Om vi tar de här sakerna, va, så är det så att sen fri abort införde Sverige 1975, så har ungefär 1,4 miljoner barn mördats i det här landet. 1,4 miljoner. 30 000 om året. Alltså förstår ni, det är en enorm blodskuld över den här nationen, över det här folket i det här landet. Vi måste komma ihåg en sak. Att varje barn född som ofött är en gåva från Herren. Det finns ingen människa som inte född som ofött som inte är en gåva från Herren. Nu ska jag berätta var de är någonstans. De är hemma. Alla de ofödda barnen är hemma. Han tog tillbaka dem. Och där står de inför tronen. Små blodiga kroppar. Och säger, när ska du utföra dina rättfärdiga gärningar? Du fick inte födas. En skuld som vilar över en nation. Fruktansvärd skuld. Och då gäller det inte bara de som har varit med om abort. Det gäller ett helt folk. Det gäller kyrkor, det gäller församlingar som har tigit. Vi har inte sagt ifrån att så här går det inte till. Vi kan öppna våra hem, vi kan öppna för dem som inte kan ta vara på sig själv. Nej, ingenting sånt. Herren sa till Jeremia, profeten, så här. Jag utvalde det redan i moderlivet. Alltså räknar Herren med att i moderlivet är det en människa. Man kan ju inte utvärda någonting som inte är en människa. Det går ju inte. Eller hur? Ja. Så redan där. Och lika sen. När Johannes döparens mor kommer och hälsar på Maria, Jesu mor. Så spritter barn, ni kan läsa det i Lukas, första kapitel från 39 versen. Så spritter barnet till i Elisabet, som är Johannes döpare, när hon hör och hon kommer att hälsa på. Det är för att Herren är i Marias livmoder. Det är Guds syn på det här. Det är Herrens syn på det här. Av glädje över att frälsaren ska födas innan han är född. Så ser det ut. Och jag vet att den här skulden är så stor. Jag jobbade som sjukhuspräst en gång i tiden. Då mötte jag kvinnor som hade gjort abort. De levde ångest och skuld. Men det tystades ner. Jag sa, du kan bli fri från det här om du bekänner din synd. Va? Och tar emot Jesus. Men den övriga vården tystade ner allt. Det var inga problem. Det är sånt som gick över. Det gick aldrig över. Om man inte får förlåtelse. Och upprättelse. Men du vet det här är ett, frågar man i kyrkor och församlingar om det här. Ja, det är en svår fråga. Det är ingen svår fråga. Antingen är man människa eller som inte är människa. Så är det. Det finns ingen mellanting. Det här är ett sånt sår i den här nationen.
Det är ett blödande sår i Sveriges nation, folk. Och vi ska komma ihåg att hela regeringen, hela riksdagen står bakom det här med fria aborter. De är ansvariga. Men de andra som inte säger nu är också ansvariga. Män som inte kunde vilja ta ansvar. Släktingar och vänner som inte ville ta ansvar. Jag kan berätta för min livssituation, jag föddes på 50-talet. Hade det varit fria abort idag kanske jag inte har stått här. Då. Så är det. Vi måste göra det här personligt också. Och innan jag tar upp nästa sak här så vill jag bara säga till dig, du som lyssnar och ser på det här och som kanske har genomgått en abort, du ska veta att du får överlämna ditt liv till Jesus. Bekänn din synd och skuld. Så kommer Jesus att förlåta dig. Och be att den helige ande kommer in i ditt liv. Och du kommer att bli upprättad. Och du kanske en dag när du kommer upp får möta ditt barn. Hemma hos far. Och det är till dig. Och du som har underlåtit alltihopa, det är samma sak för dig. Du som har medverkat till det här. Och du som håller på med sådana här saker. Bekänn din synd inför Jesus. Så han kommer att upprätta, för han älskar dig. Hans blod har runnit på korset. För alla som har genomgått abort och som har medverkat till detta. Och de som har underlåtit att säga ifrån. Så ser det ut. Så stor kärlek här. Fantastisk kärlek. Det andra jag skulle ta upp här ikväll. Det är någonting som har hänt. De senaste 15-20 åren. Det är detta som kallas genusvetenskap. Och det är intressant. Det är en ideologi idag. Också intressant, precis som Paulus säger. Det är tankemönster och fästen som har kört på ordentligt de senaste åren. Det genomsyrar från dagis till universiteten i Sverige. Rakt över, så är det. Det är den ideologi som påverkar alla skolor. Spelar ingen roll om det är en kristen friskola, så kommer de från myndigheten och kollar sådana här saker idag. Och vad går det ut på? Ja, det går ut på att man ska det är inte man och kvinna det handlar om i första hand. Alltså det här är en generalattack på Guds skapelseordning egentligen. Och den är sanktionerad. Den infördes av Reinfeldtsregimen. Och den har fullbordats genom Löfvenregimen. Och jag har sett det. Det ska genomsyra allt. Allt ska det här genomsyra. Och vi måste komma ihåg att de som är 25 år och yngre är så påverkade av den här indoktrineringen och propagandan. Så vi har svårt att ta till oss det hur det ser ut alltså, i det här landet. Det har gått så långt på vissa håll så att när ett barn föds på BV då kan man inte gå till föräldrar eller pappa och mamma och säga det är en pojke eller en flicka. Utan de ska bestämma det själva. Förstår ni? Och det är så oerhört så att till och med politiker i riksdagen hade föreslagit att ungdomar som inte är myndiga skulle få göra könskorrigeringar i hemlighet utan pappa och mammas vetskap. Tala om perversa politiker alltså, i det här landet. Men hur har det här kunnat ske så här? Därför att man har vänt Herren ryggen. Det är det här landet. Och församlingarna har varit tyst. Inte alla, men de flesta. Ja, tyst. Där man säger, ja det är svårt. Alltså vi lever ju i ett land där är, om man säger något som är politiskt korrekt, det som är, ja då säger de så här, ja det var modigt. Det är väl ingen modigt att säga något politiskt korrekt. Det är ju hålla med ett flockmentalitet rakt igenom, va? Men om man säger något som inte är politiskt korrekt, då säger de så här, vem har påverkat dig? Säger någonting som är politiskt korrekt och säger de, åh du tänker självständigt, så är det hela landet. Så det är precis motsatsen, va? Och det här, alltså det ökar med att byta kön och så vidare, va? Alltså ungdomarna är utsatta för det här från skolan alltså.
Jag vet när jag gick i skolan, det var många år sedan, det var förra årtusendet. När jag var 11-12 år, mitten på 60-talet, då hade vi alltså morgonbön varje lördag. Vi gick på lördagen på den tiden. Så hade vi psalmvers, skulle läsa Bibeln. Läraren, vi fick be innan vi gick och åt, att Gud skulle välsigna maten. Och sen tackade Gud för att vi hade fått mat. Och sen läste han välsignelsen över oss varje dag när jag gick hem. Detta var ju det röda bergslagen där jag uppföljde. Det var kommunister och sossar som styrde. Men skolan innehöll klar kristen påverkan. Så var det i hela Sverige. Idag är det inte så. Då är det genus istället som påverkar. Men hur kan det komma sig sånt här? Det är för att man har vält folk i det här vänt Herren ryggen. Han som har välsignat detta folk så enormt mycket. Det är långt in i kyrkorna nu också. Hela tänkandet alltså. Vissa kyrkor säger man så här. Ja, man ska inte säga Herre om Jesus. Hur kan det komma sig att det blir så här? Det är för att till och med församlingarna har vänt Herren ryggen. Man lyssnar inte längre. Man tror inte på det här. Man tror inte vad som står här. Överhuvudtaget. Och därför är det ett enormt restaureringsarbete behövs i Sverige. Man behöver med människor att bli avprogrammerade av genustänkande. För det här kommer från den upprorsande som ligger bakom mot hela Guds skapelseordning. Det är en stark upprorsande från Satan på det sättet. Som genomsyrar allt. Finns det hopp för Sverige? Ja, annars skulle jag inte stå här. Ska jag gå hem och dra ner rullgardinen? Vad ska jag hålla på så här för? Jag tror att det finns hopp. Med en väckelse och omvändelse. Där det blir en stor syndaförkrosselse som den helige andes händer. Och hur ska vi kunna få fram det? Genom att det står bön. Ropa till Herren. Inte små stilla bön utan ropa till honom. Du måste ingripa. Du har sänt välsignelse. Vi har syndat. Vi har varit tysta. Vi bor bland ett folk som har orena läppar och själva har orena läppar som profeten Jesaja. Och då kommer man med glödande kol och det är Jesus det handlar om. På det sättet. Och ni kommer att se, vi kommer att fortsätta det här med genus så kommer vi att se ännu mer psykisk ohälsa bland barn och ungdomar. För det här är ju identitetsupplösande. Det här gör att du blir osäker på dig själv. Du vet inte vem du är till slut. Enormt restaureringsarbete. Det tredje skulle jag säga. Det var detta att när jag gick i skolan så hade vi bön. Vi bad till Jesus. Och det var, vi fick en psalmbok och vi var i kyrkan, Svenska kyrkan och sjöng och så vidare. Idag får man inte göra så i Svenska kyrkan. Inte ens i kristna friskolan får du ju sitta på en lektion och be till Jesus. Det är så. Så har vi det här landet. Och då var det den kommunala skolan på den tiden. Idag har vi alltså mindfulness och yoga istället i skolan. Allt från födelsen. Gravidyoga finns det. Det är hur mycket sådana här tillställningar som helst. Runt om. Och de smyger sig in i församlingarna. Och så vidare. Och det intressanta är att yoga och mindfulness. Yoga kommer från hinduismen och buddhismen. Och yoga är att du öppnar upp det inre. I ditt inre. Så att det blir öppet för vad då? Jo, demonisk påverkan. Det är faktiskt så. Det är hinduistisk påverkan. Och jag tror mycket av det här genus och det här, det har med hinduismen att göra egentligen. För i hinduismen är det så att det är inte så viktigt med kön, utan det är viktigt att det är en ande som ska gå tillbaka till där du kommer ifrån. Och mindfulness, det är del av den åttafaldiga hjulet i buddhismen.
Och det, alla de här, det påverkar alltså, en demonisk påverkan. Så att det är en enorm smyghinducering och buddhistisk påverkan i Sverige då. En enorm. Vi har svårt att tänka hur det, och det här har bara exploderat de senaste 20-25 åren. Varför det? Därför att vi har ett folk som har vänt Herren ryggen. Därför blir det så här. Vad Jesus säger? Och när huset blir städat och fint, demonerna, så går demonerna ut och tar fram, så kommer det sju som är sju gånger värre och flyttar in. Det är så vi ser, det är så det ser ut just nu. Men alltså, man lyssnar inte på Jesus. Han har ju profeterat över det här, att det kommer att bli så här om man vänder Herren ryggen. Han har sagt det. Kom på gång. Och det här är ju gigantiskt överallt alltså, med, och det påverkar. Och det är också Satans bländverk, va. Han säger, då lurar han i människor att mindfulness och yoga, det har ingenting med religion att göra. Säger Satan. Det har ingenting, det är ingen andligt, det är bara kroppsövningar. Och det har han lurat i stora delar svenska folket. Att yoga och mindfulness, det har ingenting med religion och andlighet. Intressant. Det här är lögnerna bakom det. Och då vill jag säga till dig som är krist, säger sig vara kristen och gått till yoga och mindfulness, du behöver avsäga det här just nu. Du måste avsäga det här, förstår du. Du är inne på en farlig väg. Bort från Herren. Du behöver omvända dig. Du behöver bekänna det som synd och avsäga de andra makter som du har släppt in i ditt liv. Fråga den helige ande vad det är för några. Och så bara avsäger du detta, att du har varit med på mindfulness och yoga, så att du kan bli fri. Och så ber vi. Jag ber bara att Jesu blod ska komma över dig just nu. Jesu namn. Jesu blod ska komma. Och den helige ande. Och jag bara binder de här andemakterna. Jesu Nazarens namn. Du har blivit lurad. Du har utsatt för lögnens fader. Samma sak med det här med genus. Du har utsatt för lögnens fader. Du behöver bli befriad i Jesu namn. Förstår ni, va? Så vilket gigantiskt jobb där redan. Men ni ska veta, Herren älskar Sverige. Han vill ha väckelse och omvändelse. Men han börjar med sitt eget folk. Det är där det ska börja. Så att vi kan ta emot hedningarna när de kommer och vill bli frälsta i Jesu namn. Fantastiskt, jag ser fram emot det. Halleluja. Men då måste det bli omvändelse bland oss själva först. Det finns ett intressant ställe i andra krönikeboken. Det brukar tuggas på de flesta ställena. I alla fall en vers, men inte versen för. Och det är så att det var kung Salomo. Han var ju älskad av Herren på många sätt och vis. Och han blev ju kung efter sin far David. Och när han Salomo bad att ge mig vishet. Och då sa Herren. Herren var nöjd över Salomo. Varför det? För att han bad av rikedom och ett långt liv, som alla andra brukar göra. Utan han bad om vishet. Och då sa Herren, okej. Okay, det behagar mig. Så får du det andra också. Som du inte har bett om. Så blev det. Och så kommer den stunden då elden kommer, när templet, Salomos tempel, ska invigas i Jerusalem. Och då uppenbaras Herren för dem för andra gången. På ett mycket markant sätt. Nu vet ju vi som har facit, tyvärr så avfall Salomo på sin ålders höst. Alltså det slutade med att riket delades i två riken. För det hade man hans synd att göra faktiskt. Att det delades i ett nord- och sydrike. Det kom man inte ifrån. Han började tillbe avgudar. Alltså,
Alltså, man måste ha klart för sig som kristen och som vill vara Jesu lärjungar och fått del av den heliga ande. Man måste hela livet hålla sig till Herren. Till och med en sån kung som Salomo avföll på slutet av sitt liv. Det är inte bara att sitta och säga att jag är frälst. Det är första steget. Men sen måste man vara med Herren. Ta emot dem, läsa hans ord, be och vara med på mötena till hans ära. Det är faktiskt så. För att hålla jour och så be att är jag på väg och vinglar ifrån Herre. Herre, hjälp mig så jag förstår att jag har gjort det så jag kan bekänna min synd och komma tillbaka till dig. Det är så det måste vara. En sån man som Salomo avföll. Han fick för många kvinnor. Han fixade inte det. Det är inte roligt att ha så många kvinnor. Det kan man inte, det är inte klokt. Men det blev så. Och de gjorde så att han tillbe avgudar och demoner. Men det är inte här han. Vers 11. Andra krönikeboken 7:11. Så färdigställde Salomo Herrens hus och kungapalatset. Allt som Salomo hade föresatt sig att utföra Herrens hus och sitt heges hus lyckades väl. Varför det? Jo, för Herren välsignade honom. Han sa inte lyckas väl. Nej. Och Herren uppenbarades för Salomo om natten och sa till honom: jag har hört din bön och utvalt denna plats åt mig till offerplats, säger Herren Sebaot. Så kommer det här: om jag tillsluter himlen så att regn inte faller, om jag bjuder gräshoppor att fördärva landet, eller om jag sänder pest bland mitt folk. Det intressanta med det här är: vem är det som gör det här? Ja, det är Herren själv. Det är det han säger, han står inte och ljuger här i ordet. Eller hur? Det är många som har svårt med det här. Men ska vi ta Guds ord på allvar så måste vi förstå att det är Herren det handlar om och ingenting annat. Det är så mycket konstig undervisning om att man har gjort Jesus till en mesig välsignelseautomat i svensk kristenhet. Han är ingen mesig välsignelseautomat. Vad är det Paulus skriver? I första Timoteus: Gud bor i ett ljus. Först att det måste inkarno. Men han kommer hit genom sin son Jesus Kristus. Och i Hebreerbrevet står det så här: han är en förtärande eld. Och det är hemskt att falla i den levande Gudens händer. Utan Jesus, ska jag berätta, så är det hemskt att falla i den levande Gudens händer. Men med Jesus så är det en salighet. Så är det. Det är skillnaden. Om vi tänker på det här nu, om jag tillsluter regn. Ja, det gjorde han ju under profeten Elias tid, så det var alltså torka i landet 3,5 år. Men så kom väckelsen. Kom regnet. Hur ser det ut nu då? Det kallas för klimatförändring. Det står i Romarbrevet 8 också: hela skapelsen suckar. Över då? Jo, människans synd. Skriver Paulus. Varför smälter isen fram? Det har med avfallet att göra. De cirkulära, de säger det är koldioxid. Ja, det kan väl påverka. Men bakom det hela är så avfallet i västerlandet. Ifrån Herren. Det är aborterna, det är genus, det är främmande religioner, det är hädelser. 1975 så avskaffar man hädelseparagraferna i Sverige också. Samma år som man införde fria aborter. Då fick man häda Jesus. Man fick häda en treenige Gud. Förut var det för så straffbelagt i Sverige. För att det var en kristen nation. Men det är det inte idag. Det är en hednisk nation. Som behöver omvända sig. Ordentligt. Med synda förkrosselse i det här landet. FN skriver så här i år. Att torkan i år har fått bibliska proportioner. Intressant uttryck.
Tala om tecken. Men om inte vi ser, vi som är, vill vara kristna, inte ser tecknen, vem ska då se det? Det här är ju varningar. Det är varningar från den här smäktige. Vänd åter till mig. Vad händer då? Om det blir väckelse och genombrott, vad händer då? Då gör Herren så här. Så kommer klimatet att bli normalt igen. För han är allsmäktig. Det är han som sitter på tronen. Mig är given all makt i himlen och på jorden, säger Jesus. Antingen tror vi på det, eller så tror vi inte på det. Tror vi inte på det, då måste vi fixa allt upp själva. Då måste vi bygga upp. Det måste vara vi. Men det är han som är, då måste vi söka hans ansikte. Då måste vi tillbe honom, upphöja honom. Herre, visa oss. Hur ska vi omvända oss? Hur ska vi gå vidare? Så att människor blir frälsta. Jag vet ju att om man tänker efter, så 95% av svenska folket känner inte Jesus. Så ser det ut. 95% idag. Oroar det oss överhuvudtaget? Eller, vi bryr oss inte så mycket om det. Jag klarar mig i alla fall. Ja, men då lever du inte i din kallelse. Din kallelse är att be för människor. Det är att be att Herrens namn ska bli förhärligat i det här namnet. Det är att be att han ska ingripa och att jag får vara, kanske ett ringa redskap, men dock redskap i hans rike. Det är faktiskt så. Det är kallelse. Ja, men det är så hopplöst. Det blir ingen förändring. Ja, men då har du ju tappat tron. Du har ju tappat tron, min vän. Du behöver ju omvända dig om du tycker så. Ja, men jag är så gammal. Spelar ingen hur gammal du. Abraham var 100 år. Ja, Mose var 80. Då börjar Herren. Tjoho, nu kör vi. Ja, visst. Så det har ingenting. Det är ingen ursäkt bara för att vi är gammal. Det finns inga anledning att ursäkta för det. Eller som Jeremia är för ung. Nej, det finns inga sådana ursäkter. Ska vara med och se när skörden kommer. Det är det vi ska vara med om. Det andra, om jag bjuder gräshoppar för dävla. Alltså i år så har det varit sådana gräshoppsvärmar över Afrika. Så att också FN har sagt att det är bibliska proportioner på de där gräshopporna. Det är i år. Det här sker. Det blev inte så mycket rapportering om det i Sverige, för vi är så upptagna med corona här, va? Men det var enorma gräshoppsvärmar över Egypten, eller över Etiopien, Sudan och överallt där. De åt upp all gröda, va? Det tredje som man säger, om jag sänder pest bland mitt folk. Ja, han har ju inte sänt pest. Det här corona som är pandemin, den är ju ganska mild i för sig. Men det är en varning. Det ska vara klart för oss. En klar varning. Vänd om. Och gör man inte det, då kommer det bli värre saker. Jesus säger det i Lukas 21. Det ska komma jordbävningar, det ska komma folk mot folk, krig på det. Men han säger också farsoter av olika slag, profeterar Jesus. Och det kommer. Men varför kommer det för? Alltså vi kan påskynda här en sån konst. Men vi kan också fördröja genom att be att du måste väcka upp människor. Vi vill att så många som möjligt ska vara med i ditt rike i evigheter. Vi vill inte se en stor skara gå in i det eviga mörkret. Det är en bön som han längtar efter. Som han trånar på sin tron hos sitt folk. Att de ber. Så kommer den här versen som de flesta läser. Men mitt folk som är uppkallat efter mitt namn. Ödmjuka sig och ber och söker mitt ansikte. Och omvänder sig från sina onda vägar. Observera, det är flera steg här, va? Som man säger. Men mitt folk som uppkallat om mitt namn. Ja, det är ju vi. Det är vi. Han pratar om judar och hedningar som tror på honom. Ödmjuka sig och ber. Vad är ödmjuka? Vad är ödmjukhet för någonting? Är det hålla med den som sist talar? Det är ingen ödmjukhet. Det är falsk tolerans.
det är feghet. Ödmjukhet, det är att säga så här: Herre, du har rätt i ditt ord. Det är ödmjukhet. Jag har fel, jag kan ha fel, men du har rätt i ditt ord. Det är sann ödmjukhet inför. Det är ödmjukhet. Vi har fått för, det, till och med djävulen lurar oss det, att ödmjukhet, det är samma sak. Det är att vara feg och se glad ut jämt och ständigt. Det är bara tok. Utan ödmjukhet. Du har rätt i ditt ord. Det du säger och det sker och det du har lovat, det ska du infria. Det tror vi på. Det är ödmjukhet. Och det är det första steget. När vi ödmjukar inför hans ord och inför hans heliga. Ödmjukar oss. Och ber. Och söker mitt ansikte. Alltså just det, att söka hans ansikte. Herre, vad är det här? Vad vill du? Vad är det? Visa oss var felet ligger. Visa oss, Herre, hur vi ska be. Till och med lärjungarna gick med om 3,5 år och frågade: Herre, lär oss att be. Lär oss att be. Herre, vi vet inte hur vi ska be. Men lär oss att be. Ber vi fel? Eller är det med oss egentligen? Det är ödmjukhet. Fråga honom. Hur ska vi göra? Hur ska vi göra för det här landet ska bli förändrat? Vi fixar inte det här, vet du. Det är du som måste göra. Du måste visa oss vägen fram. Och du måste komma med din välsignelse och omvändelse. Från sina omvändelser, från sina onda vägar. Den stora delen av svensk kristna behöver överge kompromissernas väg. Behöver överge att vi ska ha ett namn i världen. Att vi ska bli accepterade av etablissemanget och eliten. Att vi är någonting i världen. Måste alltså, det är onda vägar. Om jag ber någonting i världen, ja, det må väl vara hänt, men det är väl inte min identitet. Jag tillhör Guds rike. Eller hur? Omvänd sina onda vägar. Så det behövs en sån omvändelse. Och det som jag vill inte hålla på, det är inte kritik med, men förra söndag var det en stor bön över hela Sverige. Och på en del tag så bad så som man skulle göra. De flesta har så bad: Herre, vi ber att pandemin ska sluta. Man frågade inte efter hans ansikte. Man sökte inte hans ansikte. Överhuvudtaget. Utan det var detta. Man tände ett ljus och sen så bad man att: Herre, kom nu och ta bort det här. Nej, men inte fråga: har vi gjort det du vill att vi ska göra? Har vi trott som du vill att vi ska tro? Har vi läst ditt ord? Har vi blivit förvandlade? Hjälp oss! Hjälp! Det skulle bönna vara. Hjälp vårt land som är på väg till helvetet. Då blir det på ett annat sätt. Då kommer han. Då kommer han, vet ni. Då vill jag höra det från himlen. Och förlåta deras synd. Och skaffa läkedom åt deras land. Då ska jag förlåta synd. Och skaffa läkedom åt landet. Hela det här landet. Ska skaffa läkedom mot landet. För det är ett sjukt land för det här. Och det är en läkedom både ande, själ och kropp. Allt detta. En läkedom för Herren, det är läkaren. Kommer att läkna brustna sår. Kommer att läka sjukdomar. Kommer att läkna psykisk ohälsa. You name it alltså. Alltihopa. Om ödmjukhet överger sin onda väg. Och söker hans ansikte. Det här är receptet. Det här är receptet. Det är inte att läsa det här på en bönesam. Utan det är receptet. Detta är handlingsreceptet. Det är så det ser ut. Amen. Herre, vi kommer inför ditt ansikte.
Herre, du som lyssnar och sett på det här, jag vill säga en sak till dig. Du behöver ödmjuka dig. Du behöver säga till Herre, jag har inte trott på ditt ord. Jag har kompromissat mitt liv på det, på många olika sätt. Men jag ber Herre om en förlåtelse. Jag ber om en syndaförkrosselse i mitt hjärta. Jag vill omvända mig till dig. Jag vill uppfyllas av dig därför att du älskar mig. Du kommer aldrig att överge mig. Jag har sökt i de usla brunnen istället för källa med det friska. Men Herre, nu får det vara slut. Jag vill komma till dig och söka ditt ansikte. Jag ska berätta för dig. Herre kommer att återberätta för dig. Herre kommer att förlåta dig. Han har fullt att han älskar dig. Han älskar församlingen som är.